Min älskade vas. Nu sprack det. Så. Nej! Geni! Det är inte ofta jag är ett geni, men här. Och jag vet inte när jag blev Balenciagas språkrör. Ungefär, jag tror det gått 5 eller 6 tusen spänn. Jag kommer inte ihåg. Så här. En kniv. Tja, mitt namn är Anis Donomina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Körda! Som ni ser så är vi inte på det gamla kontoret, utan det här är den första videon som vi spelar in på det nya kontoret. Och ljudet är fortfarande lite eko, vi har väldigt mycket saker kvar att göra. Ni kommer få en flyttvlogg och office tour när allting är klart. Men att flytta in ett kontor som kostar ganska mycket pengar varje månad, tanken av att behöva vänta på att kunna jobba ger mig panik, för att nu måste jag tjäna mer pengar för att jag har mer utgifter. Så, jag kunde inte hålla mig, så vi kommer spela in en video här idag, och jag tror att det här ljudet kommer vara fine nog ändå. Och vi ska reagera på TikTok. Och vi ska hoppa rätt in. Skriv vad ni heter på TikTok där nere, så kanske det är era TikToks jag reagerar på i framtiden. Och med det sagt ska vi sluta prata. Vi kommer garanterat prata väldigt mycket i den här videon. Följ mig på TikTok, Instagram och alla andra sociala medier. @AnisDonDemina. Och så kör vi. A-el! Jag brukar ofta svara på frågan. Okej, kör. Fråga. Jenne, hur är inte du en flickvän? Ja, jag vet exakt vad det här är för video. Han kommer säga, jag har 17 flickvänner, men de vet inte om varandra. Det är så att jag gillar tjejer. Jag kanske gillar kuk. Vänta, nu blir det jävligt. Nej, men gud, nej, men vad fan. Jag brukar... Kul! Fan, gick off script, blev lite fel i varandra. Det var ganska roligt. Tjena till Janne, vem fan är det som dig? Okej, legendpappa. Elektrisk surfbräda, skulle man kunna få åka med den någon gång i simhallen när det inte är folk där? Nej, den här fan, jag vet inte vem den här pappan är, men den här pappan är en sann legend. Vem fan är som han att ta sin elektriska surfbräda i simhallen? Chef. Okej, VM-imitationer. Katars landslag hade varit ruskigt bra om de inte bara hade glömt att de skulle köpa upp hela varummet också. Absolut. Han låter exakt som de här. Jag är otroligt taggad på att få trycka. Det här är varför jag älskar TikTok. För att det är så här, man kan få se så mycket roliga, talangfulla människor göra så här. Det här är ganska svårt att göra. Han gör det jävligt bra. Ge mig alla gottigheter som slutspelet har att erbjuda. Ett lag jag tror stenhårt på är Brasilien, som precis som jag har tiki-takan i sina höfter. Ja, ofattbart oetiskt VM på många sätt. Och det värsta är nog egentligen om att få dricka starksprit till maten. Ja, inte för att skryta eller så, men jag tror faktiskt att jag... Ah, my guy är mitt i prick. Applåd. Jag vill också veta vem ni hejar på i VM. Kommentera det nere. Men kära till Daniel Backram. Det här var mitt i prick. Har du bränt upp dina Balenciaga-kläder? Balenciaga... Just det här måste vi prata om. Vi kollar på det här klippet och sen ska vi ha ett snack. Har blivit hårt kritiserade efter deras senaste reklamkampanj som visar barn ihållandes nallebjörns ryggsäckar. Alltså, det här är så fucked på så många plan att det är helt sjukt. Iklädda vad som ser ut att vara BDSM-utstyrsel. I en av de andra bilderna syns också ett halvgömt dokument som har visat sig vara utdraget från ett fall ur USA:s högsta domstol där det mer eller mindre står att pedofili bör vara okej. Okay. Och nu till något väldigt obagligt. Tittar man på den här bilden först så kan den verka ganska normal. Men tittar man lite närmare så ser man att det ligger ett antal böcker på hennes skrivbord. De här böckerna är inte vilka som helst. Och jag varnar dig. Googlar du de här böckerna så kommer du få upp ett antal obehagliga bilder. En av böckerna är Michael Bormans bok. En bok med nakna barn som springer runt och äter andra kroppsdelar. Och bilder med människoliknande figurer iklädda. Någonting som påminner mig väldigt mycket om något annat som jag sett förut. Och det här är inte... Det här är helt sjukt. Och nu, så här, nu ska vi prata om det här. För att jag har fått... Jag tror aldrig jag har fått så här mycket DMs om någonting som egentligen inte riktigt... alltså så här, jag har ju haft på mig väldigt mycket Balenciaga genom åren. Jag har liksom pratat, jag gillar Balenciaga, jag tycker deras kläder är väldigt snygga och så vidare och så vidare. Alltså min DM har varit supprängd!
med de här, med det här. Och att säga, Anis, du måste uttala dig. Vad ska du göra nu med dina Balenciaga-kläder? Anis, du måste säga någonting. Och jag vet inte när jag blev Balenciagas språkrör. Men hela, alltså de har ju skämt ut sig. Balenciagas kläder är liksom, du kommer, det är slut. Ja, du kan inte reparera det här. Jag har gjort massa research på det för att så här, om jag ändå ska prata om det så vill jag veta vad jag pratar om. Och nu visar det sig att Balenciaga skyller allting på sitt produktionsbolag och ska stämma dem för på 250 miljoner kronor. Produktionsbolaget påstår att Balenciaga okodade allting och allting var egentligen deras kreativa idé. Och också så här. Så här, jag har jobbat med stora varumärken i mina dagar. Det går igenom många steg innan någonting blir godkänt. Det är inte så att någon bara, ah, det där blir säkert skitbra, våran största kampanj i år. Kör ut den. Utan folk har koll på varenda liten detalj, okej? Okay? Varenda liten detalj. Så att det här är någon annans fel än Balenciagas, det stämmer inte. Fuck. Och en annan grej som jag har märkt, det är att det finns en trend som pågår nu där folk tar sina väldigt, väldigt, väldigt dyra Balenciaga-kläder och typ sätter eld på dem eller klipper sönder dem. Och så här. Det här är en t-shirt som kostar ungefär, jag tror det kostar 5 eller 6 tusen spänn, jag kommer inte ihåg. Jag tror inte jag betalar så mycket för den ens. Men, så här. En kniv. Så. Det där jag precis gjorde, det var idiotiskt. Jag ska förklara varför. Det där är fortfarande en t-shirt. Det är en t-shirt som kostar betydligt mer än vad den är värd. Den där kostar max 20 kronor att producera. För mig, så här. Jag har hur mycket, jag tror jag har 6 Balenciaga hoodies eller något. Tack, som tur är så har jag gått ner 20 kilo snart och de är alldeles för stora för mig. Jag kommer förmodligen ge bort dem till någon som faktiskt behöver dem. För det finns folk som fryser. Det finns folk som inte har tak över sitt huvud. Och hellre då att jag ger bort kläder till dem eller bara till, jag vet inte, vad ska jag göra med alla mina Balenciaga kläder? Kommentera det nere. Men att ta sönder dem tycker jag är idiotiskt. Jag kommer inte ha på mig dem, men att ta sönder dem är idiotiskt. Jag köpte väldigt mycket Balenciaga när jag precis hade slagit igen. Jag var väldigt osäker. För er som har följt mig länge vet att jag liksom gick runt med loggor överallt. Och det skulle vara stort. Och jag ville liksom visa att det går bra för mig. Och du vet, jag var osäker bara som person. Och jag säger inte att jag inte är det idag. Men jag vill ändå tycka att jag har liksom jobbat ganska mycket på mig själv. Och lite så. Som om det här inte var nog. Så har jag deras logga tatuerad på min arm. Vad fuck ska jag göra av den här loggan nu? Nu måste jag tatuera över den. Men det jag vill komma till, det är först och främst, självklart står inte jag bakom den här kampanjen. Jag kommer inte använda mina Balenciaga-kläder mer. Och hela den här grejen är så jävla sjuk att det är ett skämt. 2. Balenciaga för mig har aldrig handlat om kläderna. Ja visst, kläderna, jag tycker kläderna är snygga. Men det finns väldigt många märken som gör väldigt snygga kläder. Jag minns som det vore igår när jag var i München med något företag och så var Samir Badran där, Victor Excel och Linn Ahlborg. Vi var där, vi gjorde shopping, mopping och jag ville ha, för första gången skulle jag köpa en hoodie eller var en tröja, en stickad Balenciaga tröja som kostar 11 000 kronor. Idiotiskt, men det skulle jag göra. Och jag stod i affären och bara shit, har jag råd med det här? Jag ringer min manager, jag ringer min revisor. Har jag åtanke, det här är 5 år sedan. Jag ringer min revisor och bara tja du, jag vill köpa den här tröjan, kostar 11 000, har jag råd? Lala. Och han bara ja, du har råd, men det är liksom, det är jättedumt. Och jag bara, jag vet. Men för mig så handlade det mer om faktumet att jag hade kommit till en punkt i mitt liv där om jag ville köpa en tröja för 11 000, då kunde jag göra det. Berätta, säg till mig att det här inte är den fetaste hunden hela tiden. Fuck it, jag köper den. Det var också lite därför den här tatueringen hamnade här. Den hamnade också här för att jag gjorde tatueringsroulette när jag passerade 400 000 följare. Men jag menar bara att så här, det handlar inte om kläderna eller oj, jag älskar deras varumärke. Det handlar om att för mig är det en, jag ser den här tatueringen, då minns jag när jag stod där och bara, det här är så jävla sjukt att jag har kommit till en punkt att jag har råd att köpa den här jävla tröjan. Så kontentan är att nej, jag kommer inte tända eld på mina Balenciaga-kläder. Jag kommer inte förstöra dem utöver den där t-shirten jag precis förstörde som jag aldrig ändå kommer använda. Utan jag kommer förmodligen ge bort dem till någon som vill ha dem. Eller framförallt någon som behöver dem. Balenciaga, ni skämde ut er. Och jag vet inte riktigt så här. Det ska bli intressant att se vad det här landar i. För att så här, kommer folk bara glömma det här om några veckor som allt annat på internet? Eller kommer det faktiskt liksom
var så att de är fucked. Alltså de sålde kläder, jag tror jag gjorde massa research, jag tror de sålde kläder för 750 miljoner kronor, alltså 75 miljoner dollar förra året. Tror ni folk kommer, jag bara säger så mycket frågor, tror ni folk kommer glömma det här eller tror ni att folk kommer aldrig bära Balenciaga igen? Kommentera där nere. Så, då har vi fått det sagt. We're gonna be randomly ranking our top 20. Okej, lyssna, den här TikToken, varför den här är här, det handlar inte om att jag vill kolla på vad han tycker om spel. Jag har fått, jag har blivit taggad i den här förmodligen 50 gånger av folk som bara, Anis, vi har hittat din tvillingbror. Tycker ni jag är lik den här killen? Ready for this dumpster fire on wheels. Guitar. Så jag, tycker ni jag ser ut som han? Kommentera där nere. Jag tycker jag är jättegullig, så det är inget dåligt. Men jag bara så här, jag ser inte riktigt likheten förutom att vi är två större män med skägg. Men kommentera det om jag är lik. Kanske är lite lik alla då. Ja. Shoutout till Bite Size Bunny. Vem fan är som dig, bror? Okej, men då har vi bara Anis. Okej, från bäst till test. Ett smart drag av Anis Dondemina. Är kvar. Så är det. Mm. Och det här är inte hans första rodeo, kan jag säga. Ja! Jag tror inte det att man bara ska slå sönder. Lyssna, jag har känt mig smart i mina dagar. Men det här, det toppade allt. Det kan inte vara så enkelt. Det är någonting jag missar. Så här, vi gick in i det här rummet i bästa test och då frågade de mig så här, eller då stod det i uppdraget, slå sönder den här vasen så hårt du bara och dramatiskt du bara kan eller något sånt. Och alla andra som var med, de gick direkt lös på det. Jag bara så här, nej, det luktar bajs här. Det är något som inte stämmer. Jag tänkte liksom ett steg till. Det här är ett brev i vasen. Får jag ta ut och läsa det? Ja. Bäst lagad vas vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja! Nu ska vi ha dramat. Och jag behövde ändå ta sönder vasen dramatiskt. Okej. Min älskade vas. Nu sprack den. Nu är en spricka där. Där ja, ja. Så den är ju liksom inte hel. Då har du 10 minuter på dig att laga vasen från och med nu. Geni! Det är inte ofta jag är ett geni, men här var jag fan ett geni. Vi går vidare. När jag hade en dålig dag så väntade Latif på mig vid tunnelbanan i PA. Ja, den här har också folk taggat mig jättemycket. Kush. Undrar hur det går fan? Jag vet att hon lägger upp massa grejer på TikTok. Men jag undrar om, vad är status? Är det någon som vet? Har han skaffat jobb och sånt? Bor han här nu? Man trodde ju aldrig, jag trodde ju aldrig du skulle hålla i alla fall, så det ska de ha. Älskling. När frugan lägger den. Vad? Varför har du Barcelona-tatuering på din vad, men inte mitt namn? Är vi där igen? Lyssna, de har vunnit Champions League 5 gånger. Trippen 2 gånger, de har vunnit ligan 11 gånger. Men vad har de gett dig? De har gett mig glädje i alla dessa år. Vart var du när jag började heja på dem? Det här är en riktig fotbollsgrabbsmentalitet. Har du gett mig? Jag har gett dig två barn. Ja, vad ska du bara säga en nu? Är i din fan. Vad ska du säga nu? Ja, det är kul. Roligt. See, my problem is... Trying to date in 2022, okay. I got hoes in my phone that's trying to fuck with me, but I want you. But then again, I might be one of the hoes in your phone, and you want somebody else. And that's what fuck with me. Det är ju rätt. Jag också säger, jag har det här dating jag har gett upp. Jag kommer vara singel för alltid och det är helt okej. Okay. Jag trivs i mitt egna sällskap. Stämmor. Det här är så bra. But I'm hotter when my morning hair's a mess. Cause even with my hoodie on, bet I made you look. I made you look. Yes! Det är så vackert. Det är så fett. Jag vill bara sitta som en fluga på väggen när de här sitter i badkaret eller vad fuck de sitter i och bara att lyssna. Det här är otroligt. Åh! Oh! Vad är det här för? Jag vill ha ett sånt här djur. Vad är det för något? Kan vara det sötaste jag sett i mitt liv efter Berus Badre. Är det någon som vet vad det här är för djur? Kommentera det nere. Jag vill ha ett sånt här djur.
If Jamaicans make music for the Lion King. Bunda, fat like Pumba, bars. Bet this song make her do a little Zumba. Hey. See that phrase I mean, don't worry. Happy find a goat one, put it in a curry. Ja, det var fett. Det var fett. Det var jävligt fett. Ni med ADHD, igenkänningsfaktor. Ja, det här är jag i ett nötskal. Gå hem till mig, ni kommer se minst en stol med minst fyra klädesplagg. Gå in i mina lådor, ni kommer se, det finns lådor, det finns inte en låda till allt, utan alla lådor är till allt. Det är lite så det funkar hemma hos mig. Tvätt, påsen med ovikt tvätt som blivit som en extra... Alltså jag känner igen mig i allt det här, men jag tror inte jag har ADHD. Inte, alltså, jag har inte gjort någon utredning eller så. Jag tror inte att jag har det. Eller jag vet inte. Vad tror ni? Kommentera till er. I remember when. Okej, hela TikTok sjunger nu. I remember when I lost my mind. Eller något sånt. Det här kommer jag till. Hoppas han är bra. I remember when I lost my mind. Jag älskar hans skratt. Han är bäst. Bash the entertainer, I love you my guy. Vem fan är som han? The five love languages are... Okej, kärleksspråk ska du prata om nu. ...are five different ways to express love on an emotional level. And they are words of affirmation. You look nice in that outfit. Gifts, universal to give gifts as an expression of love. The gift says, they were thinking about me. Acts of service, doing something for the other person. Också jag. That you know they would like for you to do. Quality time, giving them your undivided... Där är jag sämst, för jag jobbar hela tiden. ...attention. I don't mean sitting on the couch watching television together. Someone else has your attention. But you're looking at each other, or you're taking a walk together and spending time talking to each other. And then physical touch. And out of those five, the basic concept is that each of us has a primary love language. That... Fan, är mitt primary love language? Jag skulle tippa på words of affirmations. Jag har väldigt lätt för att säga, om jag är med någon, eller om jag dejtar någon, och jag tycker om dem, vi kan sitta och käka middag, och jag kan bara, fan vad jag tycker du är vacker. För att jag känner det, och så säger jag det. Men ja, det är intressant det här. Vad är ert love language? Kommentera där nere. Okej, okay. Min moster som äntligen uppnår hennes mål att öppna en restaurang. Vem fan är som din moster? Åh, det ser så gott ut. Jag älskar den här typen av mat. Panita sushi, Tana, vad snällt av dig det här är. Är det här deras ställe? Okej, de får follow. Eller vet ni vad? Vänta, vart ligger det här? Sickla udde. Jag har en idé. Jag har en idé. I go in my Louis Vuitton. If you win it, nothing. Oh, when I made you look. I made you look. Hej, hej. Jag vill ha att äta lunch. Och jag vill ha en wok med oystersås och kyckling. Det fixar vi. Och där, mina damer och herrar, var dagens goda gärning gjort. Det där var väldigt gott. Shout out till Panita Sushi. Och gå och ge dem ett besök om ni är i krokarna i Sickla Udde. Mycket gott. Kul också att försöka göra någon glad. Och shout out till Tana som gjorde original TikToken. Vem fan är som dig, bror? Okej, okay, vi går vidare. If you laugh, you go. If you laugh, you're going to hell. Okej, okay, jag ska inte skratta nu. Going to hell.
Okay, I guess I'm going to hell. Det var väldigt roligt. What you looking at? Hey. What you looking at? Åh, hon ser vad han tittar på i spegeln. Han tittar på andra Garys. Oh, I'm just looking for maybe a new car. New car, my ass! Why? Hey. What type of car? Oh, just... I don't know, probably something like secondhand or something. Show me. Show you what? Show me the car. What are you talking about? Oh, yeah, I love it. Oh, han har OnlyFans uppe och sig för sin webbläsare. Just show me the car. The car? Och fråga mig inte hur jag vet det. Jag har hört av en kompis. Yeah. Well, I don't wanna buy. Yeah. Why is it taking? Jag undrar vad kommentarerna är här. People telling this is not cheating. For the people saying that that's not cheating, it is. Är det här otrohet? Jag vill veta vad ni tycker. Kommentera där nere. Och det är där någonstans vi kommer avrunda dagens reaktionsvideo. Det vart ju lite annat än en vanlig TikTok-video det här. För att vi hade sönder kläder och gjorde folk glada på restaurang och sådär. Men det var kul! Det var kul. Jag är så jävla pepp på det nya kontoret. Jag är så jävla pepp på att levela upp mitt content. Vad vill ni se mer av på den här kanalen? Tänk också utanför boxen. Saker som jag aldrig har gjort innan. Kommentera där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ mig överallt och äta Anders Don och Mina. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej, hej, hej. Hej då!